Hingsten Surprise är 5 år gammal, en ultramodern kolsvart hingst med stor rörelsemekanik och mycket hög ridbarhet. Han gjorde i Tyskland ett imponerande 70-dagarsprov med 8, 8,5 och 9 i sin gångartsbedömning, 9,5 för karaktär och exteriör. Han är son till Sir Donner Hall, en av de mest framgångsrika gångartsförvärvarna i Europa för närvarande. Mycket intressant är morfadern fullblodshingsten Prince Thatch, som är en av de mest värdefulla fullblodshingstarna i sporthästaveln. Prince Thatch är en dokumenterad dressyrförärvare med ett 10-tal avkommor i svårklassig dressyr. Bland annat Piccolino som tagit lagguld vid VM i dressyr. Prince Thatch avkommor har vunnit över 600 000 euro i olika dressyrklasser. Ursurprise första fölårgång kommer bland annat segerfölet vid det tyska fölchampionatet i Linen. Fölen är mycket ädla, de har stor utstrålning och visar fjädrande, elastiska gångarter. Surprise by Sir Donahal, Prince Thatch, Watzmann, sire of the 2011 German champion foal. The extremely noble Surprise has produced directly in his first crop the champion filly at the German Foal Championships in Lienen. Surprise, a foal maker who has no equal. Commentator Uwe Heckman understates that the walk of this horse is outstanding and how important this is for the dressage sport. Balance auf dem Dressurparkett mit einem sehr formidablen Schritt. Eine unserer Parade Grundgangarten, die wir niemals vernachlässigen dürfen. Anja, Mittellinie bitte. Grandios, 5-jährig Herz, meine Damen und Herren. Schaut euch das an. Ihr dürft, aber jetzt aber mächtig. Auf für Anja. Bitte. Dann aus, bitte rein. Here we see a superb filly foal from Surprise, out of a dam by Samarant, at the German Foal Festival in Lienen, who became champion.